för att Anna har viss erfarenhet av det här dansgolvet. Ja, hur var det att vara tillbaka på golvet? Ja, det känns ju, det är lite så här bittersweet. För jag längtar ju tillbaka när jag är här. Men ja, såklart, så det var underbart att få tillbaka. Du är välkommen när du vill, måste jag säga. Du, Peter, det här numret, var någonstans du måste kolla ligger det här numret? Det här ligger i slutet. Ja, som tur är. Som tur är man är trött. Ja, lite grann. Du, vad heter din rollkaraktär i Ren. Ren, ganska ovanligt namn. Ja, verkligen. Ja. Du fick lite amerikansk. Du fick tre bokstäver jag var du ville med och du heter Ren. Ja, okay. Men Måns är med i Footloose också. Just det. Varför inte han här? Han har tyvärr gjort sig illa i huvudet. Han har fått en hjärnskakning, en lättare hjärnskakning. Vi hoppas att han är tillbaka snart. Vad hände? Vi vet inte riktigt vad som hände. Han har låtit lite mystiskt. Han kan ha fått sin karriär i huvudet. Det är ganska vanligt. Nej, okej. Det var jättekul att du kom hit och lycka till med musikalen. Peter Ramlar på Footloose! Tack, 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 tack